Gotta love fresh, it. Fresh to stolen. You got the love. Yeah, I got the love. Nu är det helt upp fram till er att börja markera med PLD. Ja, varken han. Ingen av oss har... Har du lagning nu? Ja. Vi ska till. Till. Tank vänster. Han lagar. Jag vågar inte åka in i röken. Jag backar. Var kommer det? Jag backar lite. Kan laga. Jag lagar igen. Här. En meter. Där är en fordon, är det en tank? Ja, det är en tank. Ja. Då har han kikat där. Jag hade kollat bakåt lite, för det är ganska många där. Är ni på väg att ta stridsvagnen på Cesars källa? Ja, den är död. Han är redan död. Han har inte ens kommit dit för att ge sig hjälp eller någonting. Jag sköt honom bakifrån, så han är död. De har inga tanks kvar. Vi tog båda nu. Jag har lagat. Här. Vi är för HCE-en. Var de där? Inne igen. Det är våran. Ja, det är våran. Jag såg det sen. Jag förstör den där. Ja, det är en infanterist rakt till vänster om det är Sten, om det är så lilla vi har. Han är nog på andra sidan i lilla kullen. Okej. Ja, jag såg han titta ut nämligen. Håll och kolla bakom mig. Ja. Tank. Nej, vi har koll bakom oss nu. Han är död. Och jag har tank på väg in. Jag backar. Passe svep, punished for team kill. What? Det är inte... Passe svep, punished for team kill. Men du är väl inte Hasse svep? Jo, tydligen. Ja, men du var punished. Du körde, du ja, men jag teamkillar ju ingen. Ja, du måste ha gjort det. Ja, lagen. Men du är ju Hasse Wall. Jaha. Nej, men det här räknas inte med klangrejen. Nej, där står det Hasse Svea. Men varför kallar du dig för Svea där då? Fast du borde ju heta Hasse Wall. Nej, jag har ändrat. Nej, men du heter Wall Hasse Svea. Ja. Ja, han borde heta... Jag håller med dig. Borde heta Valp Hasse Valp. Ja, det är pinsamt. Ja, jag håller med dig, Sten. Vad fan pillar ni om? Ja, det är... Han lagar där. Ja, det är någon som tar chansen att hugga lite. Backar du. Vi har en bakom oss nu. ATV. Får se. Här. En till. Ja, jag fick båda. Kan lag. Tanken stod kvar där, den stod innan, ja. Så jag åker väl in och tar honom. En hoppat ur. Är han ute? Nej. Nej. Var två i den. Tank vänster om dig. Ja, jag misstänkte inte det där för backen. Kan laga en. Nej. Inte. Mycket. Okej. Okay. Backa lite mer då. Fick en till.
Ja, vi kan laga här. Jag tar den här, snark. Hoten är redan död. Lagar då? Jag behöver bara två skott till så faller den där jävla grejen ner. Sitta in... Ja, det fick jag ännu utan att jag såg den. Han reparerar sönder oss. Taket över oss. Okej. Kan laga. Ja, jag tar honom. Han är död. Han gjorde mycket skada, han reparering. Ja, de gör det faktiskt. En gastorsk. De tar delten här. Tank på väg ner mot oss, två tanks. Inne. Kan smyga in från tanken. En tank till höger där. Mm, så är det. Är det precis så eller? Mm. Han missar första skottet. Ja, men jag kommer och kommer på centralvägen och hjälper till. Börjar bara komma så pass långt in så att jag får skottfält mot den jäken. Fick du tanken? Ja, död. Jävlar, man tar det. Död. Laga, snabbt. Nej, det är lugnt. Jag tog ingen skada. Vad är det? På mig. Och Alfa. Det får du. Nu tar de Charlie också bakom oss. Ja, nu kan vi göra och... Bak Charlie då. Tank har du till höger, snett bak till höger. Nu är det friendly, tack. Hur nära du var på att köra över mig då? Ja, jag vet. Jag styrde undan. Nu är det någon annan som tar den för dig. Han svänger det fram. Mm, så är det. Behöver vi laga? Spånbiken, Boa. Spånbiken bakom stora tornet. Ska jag laga här, eller? Vi får ju den när vi åker. Ja, det kan jag göra. Han ska ligga här på knölen någonstans. Där är inne. Ja, folk upp i tornet. Någonstans. Ja, så det kan inte jag göra. Nej, fick du biken?
Ja. Ja, jag får åka in igen där. Eller du är inne där, okej. Okay. We have taken objective alpha. Snake på 20 kill streak. Men. Tank. Ja just det, den punishen räknas inte som som en kill. Ja, det är så plan med det. Mm, så är det. Jag tar ute på landet här på baksidan på. Höger. Ja. Jag fick in en incendiary där. Ja, kan laga. Ja, in. Lagar. Inne. Kan laga. Ska vi backa med? Ja, gör det. Jag kan laga. Jag håller på sig. Nu snor de tillbaks sin LAV. Ja. Jag åkte dit för teamkill såklart. Mm, jag sa det. Alltså, folk är för jävliga med teamkills. De... Man får skriva sorry snabbt här, men ja, jag har ju bindat det så att jag skriver sorry bara med mus. Ja, men det är bara konstaterat i det här fallet. Oj, de har snodd våran lav också. Nej, jag säger det. De snodde ju, jag snodde deras ekolav. De snodde tillbaka sen nu, för jag vart ju... Ja, de har A-lav. Ja, kan laga. Nej, den har ju du. Ut och laga bakom net. Ut och bak, laga bakom. Jag står inne. Han har lämnat den. Ja. Överlevde du den? Jag lagar. Bra. Tank. Nu är vi fulla. Flagga går ner någonstans. Det är någon någonstans. Fick ni ihjäl deras LAV igen eller? Jag tror vilken tur jag såg honom. Jag fick en missing. Oh, två tanks på oss nu. En bakom, en lav bakom. Åh, oh, det är massa rök och folk som har ingen... Två tank, en lav. Vi fick bara droppa en. På vänster flanken på... Caspian Border eller Firestorm, vad säger ni? Caspian. Ja, då har vi tre. Caspian. Hur är det tre? Nummer tre. Är det bara siffran eller? Ja, det är bara siffran här. Nu åker vi till David då. Skapligt. Ja, de area tror att det är dos. 3, 2, 1. Det är inte två, nej. 3, 2, 1. Varför vill jag inte för? Vänta. Den vill jag inte, men varför? Skalle som är sur för att han blir bannad från sin
Ja, men Bert ju bara bannade en dag liksom. Just då, ja. Oj, det är miner. Vad lagar du? Stridsvagn på Delta, en träff. Inne. På Delta, eller? Va, ni kommer genomskjuta honom på andra sidan. Ja, jag vet. Va? Jag väntar in honom. Han svängde mot er alldeles nyss. Han måste ha dragit, eller så är han ute och lagar. Jag vet. Försökte få båda två, det gick sådär. Ja, det kan laga. Jag försökte få båda, men det gick sådär. Skulle skjuta på till marken. Transporthelikopter. Här bakom oss har vi en också. Jag hade koll till höger om tanken. 200 poäng där. 375. Där. En vänster, en till vänster. Tog vi någon? Oh, miner bakom. Det behövs inte. Okej. Okay. Flam, kille, PLD, vänster. Hallå, jag tror att jag ska på. Ja, det är bra. Fick honom, fick honom. Jag vet inte om det finns folk här, kanske. Finns det en till där? Ja, nu drar jag. Tack, Sten. Jag behövde verkligen det där. Ja, det är tack du verkligen. Ja, en till där. Oh, oj, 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 oj. Ja, han lagar här. Okej. Jag fick helikoptern på... Jag satt en timer. Fyrhjuling, vänster. Men dö då! En vänster också. Ja, jag kan laga. Oj, nära. Höger. Nej, jag vill lås. In. Inne. Laga här. Fan, vad är det på mig? Laga. Ja, laga. Vänta lite, gastorch. Inne.
Loud framför dig tror jag. Där ja. Ingen prick. Du fick in en prick. Ingen prick. Okej. Okay. Håll bakom. Bakifrån. Det där var nog friendly fire. Nej, det var det inte. Oh, skydda mig för jag... Oj! Easy. Laga. Det var snyggt. Jag lagade snok efter dig också, bra. Så du tänker på det. Det är bra. Inte lagade. Inne. Tack. Höger, bakom. Love bakom, love bakom. Ja. Love bakom. Hur fasen kom någon dit? Ja, men han åkte väl runt. Åh, oj, stridsan bakifrån. Jag var aldrig riktigt med på att han... Han kom. Ja, hade jag sett den från C på kartan, då hade jag faktiskt aldrig åkt åt det hållet. Då hade jag backat till Alfa. Mm-hmm. Ja. Ja, och så har jag ingen... Ja, jag tror det. Hur gick det till? Vi hade ju alla baser till att inte ha någon. Vi tog väl, ja. Väl bättre lag. Man är väl bättre än någon som... Klassiker är att när de förlorar så är det hårt och hoppar de ur spelet och sen blir folk från vårt lag överflyttade dit. Mm, sant. Ja, det är säkert det. Det är ju det det brukar vara. Jag hör inte exakt vad du sa, Sten, men du pratar om hybris, eller? Nej. Ni har någon vänster bakom. Jag sa att jag har ett foto på dig naken. Jag ska läcka ut till alla. Bara så du vet så är det ditt fel. Du har skett jättefotot. Jag droppar en kill! Haha! Tralala! Lämna jag. Lagar du? Ja, det är jävligt fullt med folk. Lagar jag? Ja, jag lagar. Oh my god. Jag vet inte vad som kickar mig. Jag har snart gastorsk nu. Alla. Halvfull, jag har gastorsk. Nej, jag vet inte fan. Oh my god. Så mycket grejer överallt. Och jag tänkte så här också. Börjar liksom base-rapa oss nu. Nej då. Jo, det är det de gör. Och det ligger ju mine på vägen också. Ja, vi är de har... Eller nej, vi har... Vi har det kanske är bättre att försöka backa tanken och sen gå mot Delta. Mm, ja, då vill vi ta Delta själv. Måste ha första basen i alla fall. Vi jobbar så där. Ja, för jag har en bonuslav där också. Ja, men nu hade vi tar och jag vill inte attackera, jag vill inte attackera Delta med en flagga bakom. Det brukar annars bli så bra. Nu har de attackhelikoptern uppe också. Ja. Men vi tar Charlie, vi tar Delta, vi har... Jag rammar deras helikopter, det är det enda vettiga. Go for it! Du vänder. Ja, men jag måste ju... Där igen. Go. Jag har tanken. Var fick helikoptern? Jag har tanken. Någon sitter i, du får. Ja. Fick någon? Vad lagar? Gå in till... Aj. Tag mail. Jag lagar. Ja.
Jag går delta sen. Nej, gastorsk. En sekund. Inne. Flygplan. Ja, hoppar ut och lagar igen. Laga. Inne. Ah. Stopp. I'm in repair. Listen up. There's a hostile tank. Kan du laga? Nej, fan, vi låser överallt. My god. Var det till vänster om mig på berget? Jag vet. Nej, jag... Fick du upp meddelande om att du teamkillade? Ja. What the fuck, alltså? Spawnbeacon... Satte du timer? Hookar. Ja, nej, jag har inte satt någon timer. Okej. Okay. Jag var upptagen med att ta deras attackhelikopter. Jetram uses cunt. Jag tycker jag är ganska ljusfull. På den här banan är den ganska bra för den spana var på delta. Ja, okej. Okay. Får vi försöka köra lite försiktigt där vi är. Är ni redo att gå väst om alfa? Och komma upp. Där den andra tanken kommer. Jag tror vi går österut där. Bara över krönet och försöka plocka några ska. För de har en spawnbeacon till vänster om alfa, såg jag på karta. Så jag tror det är i någon av de barackerna nämligen. Gå lite försiktigt då. Jag är beredd att hoppa över ifall han... Okej, tack för backen. Är du här på ekosten? Jag är här. Vad sa du rätt? Fan. Ja, jag också. Ja. Kan vi hålla med? Kaspers gräns. Menar du efterblivna jävlar eller? Nej. Det var varit en diskussion med hur många ryssar saknar toalett. Och det är ungefär 80% av de som bor utanför städerna saknar toalett. Och de har inget indraget vatten såklart. Och därför så har de inget avlopp. De har inget indraget vatten och de saknar med vattentoalett. 1, 2, 3. Så, nu kan Sten under pausen byta till valp, tycker jag. Ja, hur många röstar för att Sten ska byta? Han har lovat för över en vecka sedan. Ja, 2 veckor sedan så sa att han skulle ta i helgen. Loggen och göra det.
Men, ja. Men han befann sig i opposition då, så han behöver inte, stå för någonting dig. Nu så här två veckor senare. Ja, ni måste guida. För att jag var jag kan guida. Bra. Good. Guida. Om du håller högst uppe till höger över ditt namn och så trycker du på settings på Battlelog. Jag måste signa in. Vilken sida? Södra eller ska vi ta södra automatiskt allihopa eller? Jag är norra nu. Håll över ditt namn längst över till höger. Bara håll din musöver och så går du på settings. Ja, vi kör på ekosidan. Det är lika bra. Då har vi ja, och sen under soldiers där så var det tag, valp och sen save. Stort V eller kör ni enkel valp? Alla står bokstäver. Nedre tank. Yes.